Ja, det är många som har frågat hur det blev med vårt Bayliner-projekt. Vi kan väl göra en liten snabbkoll. Det blev bra. Så här ser den ut. Redo för färd. Vi har provkört. Funkar kanon. Det var ju alltså en Bayliner 305. Årsmodell 99 som vi köpte som ett härligt renoveringsprojekt. Suttit två VTI. Vi gjorde om detta då till en D6 och all inredning och allt vad det nu innebär. Gjorde vi om. Har ni sett filmen innan så förstår ni. Ja, bra kapell, targarbåge, U-soffan, sysport Ytterby. Assisterade oss här. Grabbarna har varit och monterat lite roligt ljud i den också. Vask i sittbrunnen. Flytvästar är bra att ha. Här har vi instrumenttavlor, det vi gjorde om. Bra utsikt. Det finns väl lite kvar om man vill ändra det här också till kolfiber, mittenpanelen. Men får vi lite kvar till vinterprojekt. Ruffen också omgjort. En U-soffa. Krämläder. Det är som en möbel bara det. Kaptensmussan redo. Främre bädden. Kök, rejäl kyl, midkabin, också bra med plats. Ska vi ta en titt på hur den här härliga D6an blev också. Här nere har vi den. 330E. 330 hästkrafter. Det är rejält med platsen i det med. Du gör den här båten på 3500 varv som är max. 32 knop, nästan exakt. Och bra kraft. Och helt överkomlig att köra med. Bränsleförbrukning. Så att så blev det lilla projektet. Vi hörs igen. Hej då.